Joakim eller deep shit? Ja, precis. Helt rätt svar. Folk brukar ju liksom by, vad ska man säga, accident eller så här by tics svara Joakim. För att liksom, jag vet inte, svenska folket vill liksom bara säga, ja men vi ska svara Joakim, vi vill ha Joakim. Men ni svarar inte det. Hmm. Intressant. Ja, jag kan köra den. Men sen. Alltså, jag är inte till lags. Jag säger nej. Jag jobbar med gränssättningar. Nej! Förstår ni? Känner du? Bra, du känner gränsen. Min gräns. Inte din. Ja, jag går i terapi. Att jag inte älskar dig. Det betyder att jag älskar mig själv. Okej, slutdiskuterat. Yeah.